vackra maj eftermiddag till ett scenario med titeln EUs vägval hållbar handel. Och det ska sägas att det här är ett samarbete som vi har med Global utmaning, med Europakommissionens kontor här i Sverige och med CIEPS kring ett antal frågor som vi kommer att lyfta under månaderna framöver som just handlar om EUs vägval. Och vi tror att det här är väldigt viktigt för att öka engagemanget, för att öka kunskapen och för att öka diskussionen om viktiga EU-frågor. Vi befinner oss i en tid när det är väldigt mycket fokus på Brexit och på de olika problem som EU står inför. Men samtidigt så fortgår det flera olika processer som är av stor vikt för oss medlemmar som kommer vara kvar. Så det finns väldigt mycket att fokusera på EU-samarbetet. Och just idag så är då som sagt temat hållbar handel. Och jag lämnar över till Katarina som får presentera temat vidare och våra eminenta panelister för dagen. Varsågod. Tack så mycket Björn och hjärtligt välkomna allihopa. Det är fantastiskt roligt att ni väljer hållbar handel och vårt seminarium framför en fredags eftermiddag i solen. Det tycker jag visar på rejält genuint engagemang. Vi är väldigt glada att ni alla har kommit hit och vi är speciellt glada förstås att vi har Cecilia Malmström här, vår svenska EU-kommissionär och lämpligt nog också ansvar för handelsfrågorna. Och vår eminenta panel som är med och ska debattera de här frågorna. Och då har vi Maria Granefelt som är tillförordnad generalsekreterare för Fairtrade Sverige. Vi har Maria Smith som är chef för ICAs hållbarhetsstrategi. Och vi har Sara Överby som arbetar med global och public affairs på Scania. Jätteroligt att ni också ville komma. Och jag ska lämna över på en gång till Cecilia. Bara säga att just nu när det blåser så många protektionistiska vindar över världen. Vi behöver inte närmare gå in på Trump och vad som händer i USA. Ni har alla sett att han har dragit sig ur TPP, Trans-Pacific Partnership, vill omförhandla NAFTA och TTIP ligger också i frysboxen har vi förstått. Men även i Europa så har vi många protektionistiska strömningar. Inte minst inför söndagens andra omgång i det franska presidentvalet med Le Pen och som driver en stark antiglobaliseringsagenda. Men också i länder som Tyskland som har tjänat väldigt mycket på handeln genom årtiondena. Och detta samtidigt då som handel faktiskt var det som tog Europa ut ur en krigshärjad historia. Två världskrig som fick ekonomierna att integreras igen och människor att sluta kriga. Och nu handel som också främjar det som vi ska diskutera idag. Faktiskt bättre arbetsvillkor, miljömässiga villkor, ökat konsumentskydd. Så vi har väldigt motstridiga budskap skulle jag vilja säga om vad handel egentligen betyder för Europa och för världen. Och det är väl just detta som vi ska försöka reda ut. Så jag lämnar över ordet till Cecilia. Tack så mycket. Tack för att ni organiserar det här. Hållbar handel. Handel är ju ett ämne som har kommit upp och blivit av stort intresse. Mycket i den politiska debatten, i mediedebatten, mycket i den allmänna debatten faktiskt. Vilket är ju förstås fantastiskt och roligt att folk vill diskutera handel. Folk ställer krav på hur handel görs. Många människor vill veta hur vi handlar. EU är världens största handlare, världens största exportör, världens största importör, världens största investerare utomlands och också världens största mottagare av utländska investeringar. Och som Pippi sa, är man stark måste man vara snäll. Så då ställs det krav också på att har man den här stora makten inom handelspolitiken så måste man också ta ansvar. Det är ett ökat krav från de länder vi handlar med naturligtvis, men också generellt. Folk vill veta vem har gjort mina kläder, hur är de gjorda, under vilka villkor, hur ser villkoren ut i fabriken. Vad är det för, får man lov att organisera sig fackligt i den här fabriken? Vad sätter vi för ekologiska fotspår genom handelspolitiken? Och allt detta måste integreras på ett sätt. Hur gör vi handelsförhandlingar? De är långa, tekniska, kanske inte alltid jättespännande, men folk vill veta vad händer i de här rummen. Och därför måste vi också se till att handelspolitiken blir mer transparent, mer tillgänglig, mer inkluderande. Handel är ett
ett fantastiskt medel att bekämpa fattigdom. Miljoner människor i världen har tagit sig ur fattigdom på grund utav handel. Och vi kan använda handeln ännu mer för att hjälpa människor att få en framtid, att finna möjlighet till försörjning, men också länder att utvecklas om handeln är hållbar. Och det är ju temat för dagens debatt. Och jag är väldigt glad att få vara i den här panelen. Det är roligt att vara en helt kvinnlig panel. Det händer inte så ofta ute i Europa, kan jag berätta. Sist var jag i en panel, det var 25 män och jag. Vi har någonting inom EU. Jag tänkte bara ge en kort överblick av vad vi har, så får vi en bättre diskussion. Vi har bland annat i vår handelspolitik, vi sluter ju handelsavtal med väldigt många länder. Vi har något som kallas för GSP+. Det är en handelsavtal som vi gör i fattiga länder, och de får tillgång till EUs marknad på ett asymmetriskt sätt. Det vill säga att vi öppnar mer för dem än vad vi kräver att de öppnar för oss. Men förutsättningen är att de har skrivit under 27 internationella konventioner. De har åtagit sig att dels skriva på och sen också implementera internationella FN-konventioner som handlar om miljö, om mänskliga rättigheter och om arbetsvillkor, ILO-konventioner och internationella klimatkonventioner. Och det genom att då EUs marknad är ganska attraktiv för dem, så har vi möjlighet att samarbeta med de här länderna för att se till att de också implementerar dem i praktiskt handlande. Det är naturligtvis ingenting som förändrar halvdemokratiska eller svaga demokratier till demokratier över en natt, men det skapar plattformar för oss att hjälpa dem också att implementera och se till att de här konventionerna fungerar i praktiken. Och de här avtalen är ju väldigt viktiga för utvecklingsländerna, därför att de breddar deras industribas. Det skapar möjligheter till mera komplexa värdekedjor och kan bidra till att skapa fler jobb och försörjning på hemmaplan. Ofta är de här avtalen, dels de här GSP+, men också avtal som vi gör till exempel i Afrika och i Karibien, kombinerade med biståndspolitik. Så att vi ser till att vi inte bara skapar möjligheter för dem att handla med oss, men vi ger också stöd så att den möjligheten inte bara finns på papper, genom att till exempel utbilda tulltjänstemän, se till att det finns infrastruktur, se till att det finns en faktisk möjlighet att sälja sina varor på den europeiska marknaden genom att vi hjälper dem att godkänna, att certifiera sina produkter. Det kan vara livsmedelssäkerhet, det kan vara andra saker som vår konsumentlagstiftning ställer som krav, att man måste ha kollat de här produkterna för att de ska få säljas på EUs marknad. Har man inte den typen av myndigheter som hjälper till med det, då går det ju inte att sälja, även om det borde vara möjligt på pappret. Vi har också avtal som hjälper länder i vårt grannskap att närma sig EU, kanske för en gång i framtiden blir medlemmar, eller i alla fall vara närma sig vår lagstiftning, till exempel med Ukraina, Moldavien, Georgien i det östra partnerskapet. Men vi har också ett södra partnerskap. Vi förhandlar ett sådant avtal nu till exempel med Tunisien. Ett annat land som faktiskt hör till vårt grannskap där vi kanske ska förhandla ett sånt här avtal är Jordanien. Jag hade precis ett stort möte i Bryssel med den jordanska ministern och en stor delegation från Jordanien. Vi har gjort ett avtal med Jordanien som gör att det blir flexiblare regler att importera för oss och att exportera för dem av ett stort antal jordanska varor, mot att pengarna används till att anställa flyktingar. De har ju ett mycket stort antal flyktingar som Jordanien är värd för från Syrien. Och då ska man se till att de här möjligheterna, de här jobben som skapas på detta, en del av dem går till syriska flyktingar. Så det är också ett sätt att försöka bidra med detta. Det här är en medveten strategi, att vår handelspolitik inte bara ska öppna marknader, förenkla handel, ta bort tullar och krångel. Det är ju därför man har handelspolitik, för att kunna handla lättare med varandra. Men att det också ska finnas med kapitel om hållbar utveckling. Och det finns i alla avtal, inte bara med fattiga utvecklingsländer, utan också i länder som Kanada har ett mycket ambitiöst avtal, kapitel om hållbar utveckling, där det står att vi ska samarbeta för att försvara ett antal grundläggande FN-konventioner, samarbeta för att förverkliga klimatmålen som vi skrev på i Paris, samarbeta för att hjälpa och stötta företagen i det som våra panelister kommer att tala om sen, att ha ett socialt ansvarstagande när det gäller företagande till exempel.
Och vi skriver ofta in i enlighet med olika OECD-riktlinjer kring detta. Kanada är ett avtal som träder i kraft, förhoppningsvis om ett par veckor, som är det mest ambitiösa vi någonsin har gjort. Och här finns det ett väldigt ambitiöst kapitel. Det innehåller till och med kapitel om skrivningar om samarbete kring djurrätt, kring antibiotikafrågor och så vidare. Och alla avtal som vi nu förhandlar, till exempel Mexiko, Japan, Mercosur, innehåller kommer, när de är färdiga, att innehålla kapitel om detta. Det är avtal som Katarina refererade till med, som vi har förhandlat med USA, som tillfälligtvis ligger i en låda i frysen. TTIP hade också skelettet till ett sådant kapitel. Vi försöker också, och det ska bli väldigt intressant att höra från Fairtrade också, vi försöker också att se hur vi kan göra mer utav vår handel direkt Fairtrade, jobbar med delegationerna runt omkring i flera olika länder för att ha samarbetstal med vissa handelskooperativ och så vidare. Vi kanske kan återkomma till det senare. Väldigt kort innan jag slutar också. Handelspolitik görs ju genom avtal med enskilda länder. Handelspolitik gör också genom agerande i internationella forum, WTO. Vi jobbar med andra länder för att försöka utveckla gemensamma regler i WTO också. Och det handlar också om lagstiftning, hur handel går till generellt. Vi har precis det här året och slutet på förra året antagit lagstiftning i EU som ska tvinga företagen också att ta ett större avtal, ett större ansvar. Ett handlar om konfliktmineraler, mineraler som används i mobiltelefoner, väldigt mycket teknik, guld, tedd, tungsten och tantalum heter det. Det finns i ett antal finns i datorer och i ett antal mikrosystem som ska motverka att de här mineralerna som finns i många delar av världen, men framför allt i området kring de stora sjöarna i Afrika och som ofta används för att finansiera gerillarörelser, illegala verksamheter och som medför väldigt mycket lidande, brott mot mänskliga rättigheter, till och med mord, övergrepp, barnarbete och så vidare. Att företagen ska redovisa alla kedjorna i sin handel här. Vi har också antagit ett lagförslag som nu är antaget och som träder i kraft om ett par veckor, som gör att redskap eller medel eller varor som kan användas för dödsstraff och tortyr inte får säljas. Det har faktiskt bidragit till att försvåra möjligheten till avrättningar i USA. Därför att en del av de kemikalier som en del använder för avrättning kan man bara köpa av två europeiska företag och de är nu förbjudna att sälja den varan till USA. Och det har försvårat möjligheten till dödsstraff i USA, vilket är väldigt positivt. Och vi tittar också på andra produkter som har dubbelt användningsområde. Alltså fullt acceptabel och viktig teknik, men som också kan användas till tortyr, övergrepp, övervakning och så vidare. Det kan vara kemikalier, det kan vara krypteringsutrustning, det kan vara vissa pumpar och ventiler som har en fullt legitim anläggning, men som kan användas för övergrepp mot befolkningen. Och vi har skärpt kontrollen av de här varorna, hur de används. Allt detta är ett sätt att försöka få skapa ordning och reda i handelspolitiken. Man pratar ibland om frihandel, men ibland, handel är ju egentligen inte helt fri, utan handelsavtal är ju ett sätt att reglera handelspolitiken. Det är ju inte den totala vilda västern. Det finns ju regler och lagar. Det är ett sätt att forma och sätta gränser för globaliseringen. Och allt detta är ett sätt att göra det. Och det handlar också om att gemensamt försöka utarbeta globala standarder och globala regelverk. För om inte vi gör det så är det någon annan som sätter dem. Och jag är helt övertygad om att handel behöver vara rättvis. Handel behöver vara transparent. Och den behöver vara väldigt fokuserad på just de här värderingarna som vi försöker arbeta för. Vi lyckas inte alltid. Men att det också måste prägla handelspolitiken. Och det måste vara, det här måste ske betydligt större öppenhet än vad har varit fallet tidigare. Och bara på så sätt kan vi återvinna förtroendet för handelspolitiken som vi ser har sjunkit i många länder och som också ligger bakom den här allmänna skepsisen mot globalisering. Handel är bara en del av globalisering och all forskning visar att handel skapar många, många fler jobb än vad som förloras. Med en allmän globalisering, en allmän utveckling, automatisering, robotisering, industrialisering, det är ingenting nytt, det har varit i hundratals år, så försvinner också jobb.
Och därför måste vi också se till att kompensera den här politiken med mycket större investeringar i utbildning, infrastruktur och så vidare. Men det är lite bredvid dagens ämne. Så att jag är väldigt glad av att vara här. Det här var en litet smakprov hur EU försöker att bidra till hållbar handel. Vi försöker hela tiden bli bättre, ser hela tiden över hur vi gör detta. Och jag hoppas att dagens diskussion kan ge lite input i hur vi kan göra ännu bättre och vad vi kan samarbeta om. Så tack för detta. Jag ser fram emot diskussionen. Tack så mycket, Cecilia. Jag tänkte innan jag ber Maria och Sara ta plats, en liten uppföljningsfråga bara till dig, Cecilia. Trots allt det som ni gör och det här krav på hållbarhetskapitel i varje handelsavtal, krav på utvecklingsländer för att de ska få preferenser, ska de leva upp till vissa standarder vad gäller sociala och miljömässiga villkor. Så det som man ofta väldigt hör i debatten, det är att EUs handelsavtal kommer leda till ett race to the bottom. Att det här kommer urholka de höga standard vi har i Europa. Och ni skriver ju väldigt tydligt i den handelsstrategi som du la fram att existerande och kommande EU-handelsavtal får aldrig leda till lägre nivå vad gäller konsument, miljö, social och arbetsrättsligt skydd. Men trots detta, vad tror du är grunden till ändå den här kritiken och de här ryktena som uppstår just runt nivåerna och skydden, standarden? Det finns en sådan oro och jag har varit ute väldigt mycket runt omkring i Europa och pratat om handelspolitik och uppfattar den oron som finns kopplat till en del stora handelsavtal. Och en av de frågor som alltid kommer upp har just med standard att göra. Kommer vi nu tvingas att sänka våra standarder på miljö eller konsumentlagstiftning och så vidare? Och det är väldigt tydligt att det gör vi inte. Det finns ett antal saker som är förbjudna på EUs marknad idag. De fortsätter vara förbjudna, handelsavtal eller inte. Vill man handla med EU så är det de reglerna som gäller. Den här kemikalien är förbjuden och det är den med eller utan handelsavtal med Kanada, USA eller Mexiko eller vad det kan göra. Det finns procedurer för att tillåta saker som vi inte har prövat ännu. De procedurerna är exakt de samma. Till exempel GMO-behandlade produkter. Det finns en vetenskaplig metod som utröner får det här säljas eller inte. Av forskare som tittar på detta och sen fattar medlemsländerna beslut. Den proceduren är kvar. En del utvecklingsländer anklagar oss för att vara protektionistiska för att vi har så höga krav på miljö och vissa standarder hur det ska se ut att det blir svårt för dem att leva upp till det. Och jag kan förstå den kritiken, men svaret kan inte vara att vi ska sänka vår standard utan snarare hjälpa dem att leva upp till den. Och det är därför vi jobbar mycket, mycket mer än förut att se till att handelspolitiken kombineras med just den här biståndspolitiken så att vi kan se till att deras standarder är lika höga som våra. För att de är ju utarbetade av ett skäl. Vi tror att det behövs för att skydda människors hälsa eller miljön eller vad det kan vara. Så det är ett löfte vi har gjort, att inga standarder kommer att sänkas. Är det någon förändring så är det bara uppåt. Och detta övervakas naturligtvis hela tiden. Det är som medlemsländerna och oss som följer upp avtalen. Och sen har vi nationella parlament, Europaparlament, nationella regeringar, ett antal organisationer, konsumentorganisationer, fackföreningar som noga vakar över detta också. Jättebra, då har vi klart ut det. Det kan alltså inte leda till lägre standard, bara till högre standard. Ja, och är det så att man har standarder som är väldigt olika, ja, då pratar man inte om det. Utan då har ni er standard, vi har vår standard och det är den lagen som gäller på vår marknad. Om vi vill exportera ett antal leksaker till USA där de har högre standard, för har de på flera leksaksområden, ja, då måste vi antingen avstå från att exportera eller leva upp till deras standard. Och likadant de på vår marknad. Ber jag övriga panelister ta plats. Och då tänkte jag faktiskt att jag skulle börja med den första frågan till Maria Granefelt som alltså är tillförordnad generalsekreterare i Fairtrade Sverige. Och du får jättegärna kommentera vad Cecilia har sagt, men jag tänkte börja med frågan som
vad som jag tänkte, om man representerar Fairtrade kan säkert svara väldigt bra på det. Vad är egentligen rättvis handel? Hur definierar man det? Ja, men, rättvis handel och fair trade handlar ju om att ge odlare i småskaligt jordbruk och anställda i länder med utbredd fattigdom en möjlighet att göra handel och tjäna pengar och komma in på den marknaden utifrån de på samma förutsättningar som vi andra har eller som vi har i de här länderna. De måste kunna få ett marknadstillträde och de måste också kunna få en betalning för produkterna som motsvarar produktionskostnaderna. För i dagens läge så pressas priserna neråt i handelskedjan och de många gånger så får man en oerhört liten del av det som konsumenten betalar i slutändan i butiken. Så att vi behöver se till att odlarna och de som är i första ledet i kedjan, att de får en större del av betalningen. Men också att mänskliga rättigheter säkras i produktionen så att inte företagen tjänar pengar på att det här som du pratar om, race to the bottom, att man ser till att pressa ner priserna och man pressar också efterlevnaden av mänskliga rättigheter i produktionskedjan. Och det har ni ett certifieringssystem? Ja, och där jobbar Fairtrade med en certifiering. Och utgångspunkten för Fairtrade handlar ju egentligen om fattigdomsbekämpning. Det är hela grundbulten. Sen är certifieringen ett verktyg för att komma åt det här. Vi vill att odlare och anställda i länder med utbredd fattigdom ska få en möjlighet att få ett bättre marknadstillträde. De ska kunna få just det här som vi pratar om. De ska få en högre betalning så att de själva kan ta sig ur fattigdom. Och det är det som är hela poängen. Att det här är en bottom-up approach till utveckling istället för en approach där man kommer ovanifrån och berättar för odlarna och ger dem olika verktyg för hur de kan komma ur fattigdom och skapa utveckling. Utan de måste själva vara aktiva agenter för sin egen utveckling. Och det gör man genom att de får en bättre betalning, de får betalning för sina produkter alla de här är ju väldigt skickliga yrkesmänniskor i sina professioner. De skördar bananer, de har jobbat i flera generationer som kakaoodlare. De kan det, men de har inte resurserna att konkurrera på samma villkor som andra. Utan vi måste ge dem förutsättningar för att skapa en industri eller en produktion där de kan höja värdet på sina egna varor helt enkelt. Och allt det här kan vi göra genom att ställa krav på att mänskliga rättigheter tillgodoses i produktionen genom certifieringen och de krav och de kriterier som Fairtrade ställer. Men vi kan också göra det genom att ge dem ett pris, att vi betalar ett pris som täcker produktionskostnaderna. Att de får ett minimipris som är som ett prisgolv kan man säga, som inte kan understigas. Dessutom så får de en Fairtrade-premie som är en premie som utgår ovanpå priset som de får för själva råvaran. Och det priset, den pengen, kan de investera både i produktionshöjande åtgärder för att öka värdet på sin egen produktion, men också för att investera i lokalsamhället. Till exempel att man jobbar med skolor, sjukvård. Bara se till att det finns en bro över den här ån som gör att barnen kan gå till skolan. Att det inte är 2 kilometer till skolan, utan det faktiskt går att ta sig till skolan. På det sättet så säkrar vi också att det finns att de här barnen till de här familjerna får möjlighet till skolgång på ett helt annat sätt än vad det finns. Om man inte ger den här möjligheten till ekonomisk skjuts. Och att det här garanteras om man köper då produkter som har certifiering. Det finns ju då kriterier för det och att vi kontrollerar hela handelskedjan. Vi kontrollerar både producenterna, de som är certifierade av Fairtrade, de som producerar råvaran. Men också i hela handelskedjan att betalningen
går rätt till och att de får de pengar som de ska i slutändan. Så det är någonting som kontrolleras hela vägen. Men vi, för att kommentera Cecilia också, skulle jag vilja göra. Vi är så otroligt glada för att du har tagit dig an den här frågan på ett väldigt ambitiöst sätt, tycker vi, i EUs nya handelsstrategi. Det här är någonting som vi ser väldigt, väldigt positivt. Det är första gången som rättvis handel finns med det finns de här tydliga skrivningarna kring rättvis handel och att det är någonting som måste arbetas för. Och det ser vi otroligt positivt på. Tack så mycket. Då går vi vidare till Ica och Maria. Mm. Då läste jag i er hållbarhetsstrategi att 100% av Icas leverantörer av egna varor i högriskländer ska vara socialt reviderade. Och vad innebär det, de här sociala revisionerna? Hur genomför ni det och av vem? Och sen får du jättegärna också kommentera Cecilias handelsstrategi och synpunkter på vad som kan göras bättre och så vidare. Absolut, just målet på sociala revisioner hos de som tillverkar våra egna varor är en av ICAs tre koncernövergripande hållbarhetsmål. Och innan jag berättar lite mer om vad just det betyder så vill jag liksom bara backa bandet och förklara lite grann vad hållbarhetsarbetet betyder för ICA och ICA-gruppen. Man kan säga att de senaste åren så har det blivit väldigt tydligt att hållbarhetsarbetet är en väldigt viktig affärsstrategisk fråga för oss. ICA-gruppen har 5 strategiska teman övergripande och ett av dem är hållbarhet. Och då handlar det om att vi ser hållbarhetsfrågorna som en möjliggörare för tillväxt. Det handlar såklart om att vi som företag ska ta vårt ansvar. Men det handlar också om att vi ser att hållbarhetsfrågorna är oerhört viktiga för att vi ska kunna vara ett lönsamt företag även i framtiden. Och ett av de här målen då handlar ju om just hur våra produkter produceras. Och vi jobbar såklart med Fairtrade, vi ser att det är något som våra konsumenter väldigt mycket efterfrågar och i allt större utsträckning också köper. Men det handlar om för oss som en basfråga egentligen om att alla de produkter som vi tillhandahåller ska vara tillverkade på ett schysst sätt. Vi ställer krav och det är såklart det första steget, men vi nöjer oss inte där utan vi ser också till att vi faktiskt antingen med egen personal, vi har personal som faktiskt dagligen arbetar ute i fältet och följer upp producenterna och faktiskt är på plats och tittar för att se att de här kraven vi faktiskt ställer också efterlevs. Vi jobbar med egen personal men vi jobbar också med extern personal, vi godkänner. Ja, till exempel Fairtrade-producenterna behöver ju inte vi följa upp utan nu vet vi att andra gör. Och alltså att vi hittar förbättringsområden så är det någonting som vi väldigt mycket jobbar med tillsammans med leverantörerna och ser till att de tar och äger ansvaret i att driva den förbättring som i så fall krävs på deras produktionsenhet. Så går det till. Sen tänkte jag på någonting som Cecilia sa. Hon sa att människor vill veta. Och det kan vi faktiskt, det ser vi väldigt tydligt, vi är ett väldigt konsumentnära företag. Människor vill verkligen veta, det finns ett ökat krav på transparens. Det är såklart någonting som vi och andra konsumentnära företag behöver jobba med. Men människor vill också göra och agera, ser vi allt mer. Rapportering om ökad ekoförsäljning är väl bara ett exempel på det. Men vi ser att i allt större utsträckning så flyttar man faktiskt handen i hyllan och gör allt fler medvetna val. När vi frågar våra kunder och konsumenter om hur viktigt det är med hållbarhet är när de handlar mat i en ICA-butik eller i Baltikum där vi också finns, så säger ungefär 80% att de tycker det är jätteviktigt att faktiskt göra medvetna val. Det som är kanske ännu lite spännande det är ju också att ungefär lika många säger att de tycker det är svårt och att de vill lära sig mer. Alltså det finns en vilja men att man vill ha hjälp att faktiskt kunna göra de här valen. Och det är ju såklart viktigt för oss som företag att vara den parten i att kunna göra de här valen mer och mer enkla. Jag ska säga det att när det gäller vårt mål så ligger vi just nu på... Oj. Hoppas det gick bra. När det gäller vårt mål om 100% så ligger vi just nu på 98%. Så vi jobbar stenhårt för att stänga de här sista 2% just nu.
Och hade du kommentarer på det som Cecilia beskrev inledningsvis, just de krav som EU ställer i sina handelsavtal, vad kan man göra mer? Ja, det ena jag fastnade för, det var ju det här med att människor vill veta, som jag definitivt håller med om. Det andra är ju också att du sa också att handelspolitiken handlar inte bara om att förenkla handel utan även förbättra, och det är väldigt viktigt för oss, för vår strategi. Vi kan ibland få kritik för att vi stannar kvar hos en leverantör om vi nu har hittat till exempel en överdriven arbetstid eller kanske en ersättning som inte är i enlighet med våra krav. Och vår inställning där är att vi kan som en ansvarsfull inköpare bättre påverka genom att stanna kvar och faktiskt tillåta den här leverantören att förbättra sig och visa att man faktiskt har den ambitionen och viljan. Så att det går lite grann i samma linje där som handelspolitiken, att man kan faktiskt genom att vara med och driva en förbättring och faktiskt påverka på så sätt. Ser vi däremot att det inte finns något hopp om förbättring efter vi har gett chanser, ja, men då får vi överväga i så fall vad vi ska göra. Mm. Tack så mycket. Då ska vi gå över till Sara och Scania, men innan vi gör det så vill jag gärna att vi vill gärna ha en aktiv dialog med publiken också, så ni får gärna fundera ut någon klurig fråga medan Sara pratar här, så tar vi en liten frågeomgång sen efteråt. Men Sara, jag läste att Scania rankas bland världens 105 främsta företag inom hållbarhet enligt World Economic Forum i Davos, och det känns ju som en bedrift när man befinner sig just inom fordonsbranschen som på något sätt lever på utsläpp, så kanske man inte ska formulera sig, men vad är er strategi och hur har ni uppnått detta? Ja, det är korrekt. Det är faktiskt vår största utmaning att vi tillhör en industri som fortfarande ökar sitt globala klimatavtryck. Men man får inte glömma bort att anledningen till att man gör det är ju att transporter är ju en facilitator för handel. Och när transportbehovet ökar så är det oftast för att det är ekonomisk tillväxt och social utveckling som följer med på köpet. Så vår största utmaning som Scania, vi har bestämt oss att vi vill vara ledare inom hållbara transporter. Och med det menar vi att vi vill kunna fortsätta tillgodose det goda med transporter, ekonomisk tillväxt och social utveckling, men bryta sambandet med att behovet ökar eller för efterfrågan ökar och de ökade utsläppen, ökad trängsel, ökade olyckor. Så Scania arbetar väldigt strategiskt och långsiktigt, men detta har också gjort väldigt mycket historiskt. Och vi gör det genom att göra rätt saker. Och det innebär för Scania att vi arbetar med energieffektivisering. Oavsett vilken energi du använder i vårt fordon så ska vi förbruka så lite energi per transporterat ton gods eller transporterad person som bara är möjligt. Och vi är faktiskt världsledande på detta idag. Vi arbetar med alternativa bränslen och elektrifiering. Det vill säga att vi försöker ställa om transportsystemet från att vara extremt fossilberoende som det ju är idag till att bli fossilfritt. Och vi har bland annat sagt att vi stödjer den svenska regeringsmålet. Fordonsflottan kan vara fossilfri 2030. Och vi måste egentligen böja liksom utsläppskurvan i transportsektorn redan 2020 för att hålla oss under 2-gradersmålet. Och det tredje benet vi jobbar med och som kommer ha en stor påverkan på hela vår industri framöver är smarta och säkra transporter. Och det är ju hela digitaliserings- och uppkopplade världen som skapar helt nya möjligheter för oss att eliminera slöseri som är ett kärnvärde på Scania. Ta bort slöseriet i systemet och gör saker mer effektivt. Och även i det europeiska transportsystemet som är liksom ett av världens mest effektiva så finns det mycket kvar att göra på den punkten. Så det är liksom den utåtriktade delen av vårt hållbarhetsarbete, att vi vill göra rätt saker. Men det räcker inte. Vi måste också göra saker på rätt sätt. Så i vår liksom verksamhet i stort då, så arbetar vi med energi- och resurseffektivitet, mänskliga rättigheter och arbetstagares rättigheter, inkludering och mångfald. Och det arbetet grundar sig mycket på Global Compact som vi har skrivit på. Och vi har då olika metoder och principer och sätt som vi då bearbetar både leverantörerna in till Scania men också kunderna, för vårt ansvar sträcker sig mer och mer från naturresurser som du plockar upp, som Cecilia nämner i konfliktmineraler, till hur används vår produkt. Är det en liksom en hållbar användning eller används vår produkt på ett sätt som bidrar negativt till samhällsutvecklingen? Och det vill vi ju i största möjliga mån undvika. En sak som jag tänkte på när du pratade, Cecilia, var att
race to the bottom, eller din fråga Katarina också, det, Scania har ju en global produkt och vi har samma krav på kvalitet och hållbarhet inom vår verksamhet, både liksom hos våra underleverantörer och i vår egen verksamhet oavsett var vi är. Och vi är ju väldigt tungt knutna till Södertälje, men oavsett var du besöker Scania i hela världen så känner du igen dig. Vi arbetar på samma sätt och enligt samma standarder och alla har så att säga samma rättigheter utifrån de legala möjligheterna som finns i de länderna där vi liksom verkar. Så det kanske är lite kortfattat om hur... Mm. En uppföljningsfråga, för lastbilar tänker mig extremt komplexa produkter och med dagens globala värdekedjor så antar jag, som du är inne på, ni är underleverantörer globalt sett. Men hur kan man då kontrollera att underleverantören och kanske dens underleverantör då gör exakt rätt vad gäller miljömässig, arbetsrättsligt, socialt? Hur skriver man kontrakt eller hur funkar det? Ja, det är ju reglerat kontraktsrättsligt, men det är först för företag som vill leverera till oss göra en självskattning enligt ett antal frågor och krav som vi har på dem. Och sedan när de är utvalda så kontrollerar vi ju deras verksamhet utifrån den självskattning som de har gjort. På fältet. Både tror vi internt och med externa parter att vi undersöker så att man lever upp till det. Och vi har också riskkartor som gör att är man verksam på en viss typ av marknad, precis som du nämner, så måste man extra noga kontrollera riskerna på den marknaden för att se till att ingenting överträds. Men det är en stor utmaning när man kommer längre och längre ner i leverantörsledet. Men där blir ju också de ökade globala kraven en viktig hjälp för oss. När saker är på agendan och fler engagerar sig i frågorna så blir det ju en stöttar det ju även vår möjlighet att få leverans på det som vi ställer som krav. Och det tycker jag är också en viktig att ta med sig från ditt tal, Cecilia, att alla de här frågorna, Scania är beroende av frihandel. Vi har en tredjedel av våra anställda i Sverige men bara 3% av omsättning. Så vi är verkligen ett handlande företag. Och när det här är krav som världen ställer så måste vi också hantera det för att fortsatt garantera att vi kan ha frihandel och vara fortsatt konkurrenskraftiga långsiktigt. Mm. Tack så mycket. Då tänkte jag att släppa in någon fråga från publiken om det är så att vi har en fråga här. Vi kanske ska ta tre frågor kanske så får panelen sen svara. Vi börjar här nere. Gertrud Karlsson, jag har jobbat med internationell utveckling under väldigt, väldigt många år, FN och EU och andra organisationer. En dum fråga. Har vi frihandel inom EU idag? Är EU ett enda frihandelsområde? Jag tänker då i synnerhet kanske på de icke-tariffära handelshinder som väl fortfarande finns där. Men i princip är det så att man kan skicka en vara från i stort sett från Island och ner till Grekland utan handelshinder. Och i anslutning till det, bara en annan dum fråga. Vapenhandel, har EU, och vapen och energi är ju de stora, väldigt stora handelsområden. Har EU en gemensam policy när det gäller till exempel vapenhandel och både internt och så att säga externt utanför EU? Och på energiområdet, har vi idag en EU-gemensam energipolitik? Och spricker den när Brexit och Frexit börjar komma in i bilden? Tack. Inga dumma frågor alls, mycket bra frågor. Vi hade här i mitten, där uppe, ja, hade vi en fråga. Här precis, i mitten. Om någon vill ta emot. Ja. Bolandin heter jag. En vardagsfråga. När jag går och handlar i ICA eller Coop, det spelar ingen roll, så på kvittot så redovisas det, och i varje fall på Coop, andelen eller hur mycket ekovaror som jag har handlat. Och jag är bedrövad att se den låga andel som den utgör. Vad kan man göra i olika led? Allt ifrån att styra mitt val på ett bättre sätt till det utbud som finns. Men också naturligtvis att öka utbudet.
på ett sätt på alla nivåer, även upp på din nivå så att säga, Cecilia. Mm. Ska vi ta en fråga till här? Ja. Tack, Sofie Olsson, UD. Fråga till hörs det? Tack. En fråga till Cecilia Malmström. Det övergripande hållbarhetsarbetet Agenda 2030 och de globala målen, så skulle jag vilja veta lite hur man inom DG Trade arbetar med detta. Det finns ju i den här, bland de här målen så finns det ju explicita handelsmål om att till exempel fördubbla exporter för de minst utvecklade länderna. Och där vet vi ju redan idag till exempel att EU ger fritt marknadstillträde för de länderna och så vidare. Men för stora flertalet mål så kan ju handel vara ett effektivt medel för att bidra till att uppnå dem. Och skulle jag veta lite hur du resonerar inom det? För jag noterar också när man läser Trade for All så nämns det ingenting just om Agenda 2030. Och planeras det något policydokument inom det här? Tack! Tack så mycket. Vill Cecilia börja? Ja, jag tror att i alla fall två frågorna var till mig. Det var inte alls dumma frågor. Det finns inga dumma frågor, det finns bara dumma svar. Jag hoppas att det här inte blir det. Ja, alltså på papper, EU är ju ett frihandelsområde. Det finns inga tullar, det finns inga avgifter, det finns inga gränser där du måste liksom stanna och deklarera dina varor och så vidare. Så på så sätt är det ett frihandelsområde. Det finns dock i praktiken fortfarande hinder, inte minst på tjänsteområdet, som är lite svårare att komma åt. Och där det kan handla om att för att få, som är förbjudna men som i praktiken inte har försvunnit ännu, till exempel om du är arkitekt och ska lämna anbud på en ny fotbollsstadion i Köln, så gör du det från Sverige och du skickar in det. Och då finns det något litet regelverk som säger att man måste vara med i någon tysk arkitektförening för att få lämna detta. Nu tar jag detta som exempel, men den typen av handelshinder som är svår att komma åt och som man inte upptäcker förrän den dagen man verkligen berörs av det, som fortfarande finns kvar på tjänstemarknaden. Och vi jobbar naturligtvis med att få bort dem, men de finns där. Så ett fullt ut 100% fungerande frihandelsområde är det faktiskt inte. Men det är ju det mest fungerande frihandelsområdet i världen. Så sett. När det gäller vapenhandel, nej, det finns ingen gemensam marknad för vapenhandel. Och vapen och ammunition är alltid uteslutet i våra handelsavtal också. Det är en helt separat del. Det finns ju några stora vapenexportörer i EU, varav Sverige är en. Så det sköts nationellt. Det man har börjat gå mot lite mer på senare tid är visst samarbete när det gäller kanske viss upphandling och sådana saker. Det är lite försiktigt samarbete på det området, men det finns ingen gemensam marknad för detta eller väldigt lite gemensamma bestämmelser. Däremot har man ju gjort mycket stora steg den senaste tiden för att skapa en gemensam energimarknad. För att minska beroendet från dels det som Maria berättade, vad man håller på med på fordonssektorn. Alltså energi går över mot mer hållbar energianvändning. Också vissa länder är helt beroende av ett stort land i öster för sin energikonsumtionen. För att minska det beroende, för att länka ihop. Så att om det händer något i något land, att vi kan hjälpa varandra. För det hjälper inte att vi har gott om energi i Sverige om det inte finns något sätt att föra över den, om jag förenklar nu väldigt, till Bulgarien. Utan att länka ihop näten, helt enkelt. Transportnäten för energi. Det har man tagit väldigt stora steg det senaste året. Målet är att ha en gemensam energimarknad. Vi är inte riktigt där ännu, men man jobbar på det. Det var väl de som... Ja, förlåt. Din fråga, var är du? Där. Ja... Nej, det är sant att begreppet 2030 finns inte med i Trade for All. Jag tror att vi jobbade med den ungefär samtidigt, så att det är mer en sådan. Men tankarna finns ju där, som du så rätt säger. Och vi har ju, jag menar, hela kommissionen, hela EU är ju bundna av den här agendan. Så vi försöker på alla områden att integrera det naturligtvis och ska precis som alla andra regelbundet följa upp vad gör vi på EU-nivå, vad gör alla medlemsländerna och så vidare. Mycket av handelspolitiken går ju i det här andan att försöka integrera handel och bistånd, att försöka se till att vi har fair trade, att vi får se till att vi bygger upp infrastrukturen kring handel, alltså både den fysiska vägar och att det finns skolor så att vi kan utbilda folk och hålla på med det, och att det finns med den virtuella infrastrukturen kring detta. Fattigdomsbekämpning naturligtvis är väldigt mycket mer. Så det finns ju där hela tiden, men det finns inget systematiskt dokument,
handel och agendan. Men det, ja, det, vi borde kanske ha det. Jag tror att fler av mina kollegor har det på sina områden. Men vi har inte det på handelsområdet. Nej. Men det betyder inte att det genomströmmar arbetet på mycket sätt. Så tror jag nog till övriga panelen frågan om ekologiska varor. Ja. Mm. Jag tar gärna den pucken. Ja. Det här är ju någonting som vi i Sverige, Fairtrade i Sverige, jobbar väldigt mycket med att försöka både se till att det finns en efterfrågan på produkterna men också att det finns ett utbud. Så vi har ju en tät kontakt med ICA och andra dagligvarukedjor för att se till att det finns ett utbud på marknaden, för att det är ju någonstans där vi vet att det finns en jättestor efterfrågan. Det har vi sett under många, många år där vi har haft en enorm efterfrågeökning och försäljningsökning på Fairtrade-märkta produkter. Men även vi har ju sett nu ekologiska produkter, och där ser vi ju att när företagen tillsammans med konsumenterna går samman och driver den här utvecklingen, så kommer vi också dit till en försäljning som faktiskt gynnar både människa och miljö. Och det här är någonting som vi hoppas på. Vi vet att det finns en jättestor konsument efterfrågan. Jag tror Per Bolund pratade om en konsumentdriven hållbarhetsrevolution här. Och jag vet inte riktigt om jag är benägen att säga att det är en revolution på gång, men däremot så tror jag att det finns ett momentum här verkligen. Det finns ett jättestort möjlighet att ha som både konsumenterna men företag och politiker måste gripa det här, den här möjligheten nu. Och gör man bara krafttag tillsammans så kommer det hända saker. Vi har sett det. Det här är inte en fluga som är på väg att försvinna, utan vi behöver liksom hitta nästa steg uppåt, och det måste vi göra tillsammans, för att konsumenterna kan dra sitt strå till stacken, men företag och politiker måste och lagstiftning är det som måste till för att det verkligen ska hända. Mm. Sen vill jag bara kommentera Cecilia och det här med Agenda 2030, att vi ser ju vi är väldigt glada för att det finns skrivningar i Handel för alla eller Trade for All, men vi ser ju att det kanske inte möts upp riktigt lika väl i utvecklingsstrategin, där vi skulle vilja se lika tydliga skrivningar kring rättvis handel, där vi behöver ha liksom lika tydligt utklarat att de här går hand i hand, så vi slutar jobba med de här silosarna, utan det här är ju precis som du säger någonting som måste gå hand i hand, och här finns det faktiskt mer att göra. Det skulle sett för 5 år sedan. Ja. Men det går åt rätt håll. Ja. Så jag tänker det här Aid for Trade som är en del av utvecklingsstrategin. Jag skulle vilja säga Aid for Fair Trade. Kanske. Maria? Ja, just det. Jag tänkte jag måste också prata ekologiskt. Och vardagsfrågor är alltid bra, för det blir väldigt konkret. Vi står ju i en situation nu där efterfrågan faktiskt överträffar tillgången. Och det kan man ju ur hållbarhetssynpunkt säga är bra, men det är väldigt jobbigt för ett handelsföretag att vara i det läget. Så att vi har definitivt just pratat om, vad gör vi då? Vi har gjort det under en lite längre period också, och det finns lite svårigheter. När jag började på ICA för 10 år sedan så sålde vi ekologiskt för 700 miljoner kronor per år. I fjol sålde vi för 6,4 miljarder, så att utvecklingen har ju varit otrolig. Utvecklingen har inte gått spikrakt så här, utan den har gått i små trappsteg kan man säga. För det finns en tröghet i hela det ekologiska systemet, och det är nämligen så att ställa om en produktion tar kanske 2 till 3 år. Och under den här omställningstiden som en bonde eller en producent håller på att ställa om, så får man inte sälja produkterna som ekologiska fast man använder ekologiska metoder. Och det är ju då den, så som systemet ser ut. Och där har vi på ICA börjat titta på den frågan. Skulle vi kunna göra någonting åt just den här övergångsperioden? För där producerar man ekologiskt, man säljer en vara som konventionellt och får därmed också betalt som om varan vore konventionell. Vi har börjat testa och har ett mjöl som heter ett vetemjöl på väg, heter det. Där bonden faktiskt får betalt för den mer kostnad som de har för den ekologiska produktionen. Mm. Det är ett litet sätt, men jag tror just den frågan är något som vi som företag behöver adressera, som också politiker och politiken och lagstiftaren behöver titta in på. För vår utmaning nu är att få fler att ställa om och göra det snabbt, och att de faktiskt då ser att det finns incitament
i det här redan från dag ett. Sen tror jag också det handlar om att som vi kan se, ungefär 8 av 10 av våra kunder väljer ekologiskt. Det finns de som väljer det i väldigt hög utsträckning, som kanske du gör. Och det finns de som väljer det mer sporadiskt. Och här behöver vi titta på faktiskt olika sätt att få fler kunder att välja ekologiskt i större utsträckning. Det finns ju nudging som vi har testat till exempel, där man knuffar kunderna lite snällt i den riktningen. Så det är spännande. Vill du svara sig? Ja, hemskt gärna. Ekologiska lastbilar? Ja, nej. Utan hållbara transporter så kan vi äta hur mycket ekologisk mat som helst, men det hjälper inte. Utan för att vi ska ha en hållbar matproduktion och hållbar handel så behöver transporterna bli hållbara. Och utifrån vårt perspektiv så är det faktiskt mycket politiska förutsättningar som skapar problem för oss just nu att verkligen få till stånd en övergång från ett fossilfritt transportsystem till ett transportsystem som kör på biobränsle. Och där har ju politiken både på EU-nivå och på nationell nivå och i andra länder runt om i världen en stor betydelse. Till exempel i Indien så försöker vi driva fram att de har ju väldigt problem både med utsläpp och sopor. Så att vi tänker oss att man skulle kunna samla in sopor, göra biogas och sen köra lokala transporter på den biogasen. Och på så sätt så att säga hantera två problem samtidigt, vilket är ju väldigt positivt. Men man har massor med problem kring regleringen av biogas. Och i EU har vi en väldigt stor ambivalens också kring biodrivmedel i stort, så där vi som Sverige inte riktigt förstår liksom vad problemet är. Vi kan använda tallolja från skogen eller andra restprodukter för att driva fordon på ett hållbart sätt. Så att vi ser att vi har en väldigt, vi vill gärna spela en stor roll i den pusselbiten också för att liksom få det hållbart hela vägen. Mm. Ska jag släppa in fler frågor från publiken? Jag kommer på att jag glömde säga en sak som jag tycker är ganska viktig i det här. Just nu när vi har följt upp vår ekologiska försäljningsutveckling under första kvartalet så ser vi att klimatförändringarna kommer ha en stor inverkan också. Ni kanske alla har hört om salladskrisen, där man i södra Europa har haft stora problem med just produktionen. Och den här typen av förändringar som vi förmodligen då, och tyvärr kommer se mer av i framtiden, kommer ju också påverka vår hållbara försäljning. Och det här är ju liksom bara ett exempel på hur sammanvävt alla de här olika utmaningarna är i varandra. Och såklart någonting som vi jobbar med stenhårt tillsammans med våra leverantörer med. Bara en kommentar. Jag tänkte ställa en fråga till Cecilia, för jag vet att du... Det har varit väldigt mycket fokus på frihandelsavtalet med USA, men jag tror det är 20 parallella andra frihandelsförhandlingar, 18, som pågår just nu. Och i alla de här så figurerar ju de här frågeställningarna. Hur är mottagligheten för att hållbarhetsfrågor måste regleras i de här avtalen? Är det här en global trend vi ser, eller varierar det väldigt mycket beroende på vem som är motparten? Både och, kan man säga. Ja, det är en global trend. Jag tror alla som sysslar med handel inser att det här handeln måste vara hållbart. Och den här diskussionen mot handel, skepticismen som man har sett i Europa, den amerikanska varusen, den är ju inte bara här. Den finns ju över hela världen. Folk ifrågasätter och protesterar och vill vara delaktiga. Så jag tror att medvetenheten finns där, absolut. Sen är ju frågan om hur långt man vill gå. För i vissa länder, till exempel med Kanada, de har ju en väldigt progressiv regering, och där har det inte varit något som helst problem att få med detta. De vill liksom, då kanske de demokratiska problemen inte så stora i just Kanada, ett av världens mest demokratiska länder. Men att vi tillsammans ska jobba med detta och sätta höga standard gentemot varandra, men också jobba gentemot andra länder. Där har det inte varit något problem att få det. Andra länder så... Det är klart att man är för det, men man är ju rädd att det ska bli ett sånt där handelshinder, att vi ska ställa så höga krav så att det blir svårt för dem att handla. Och sen är ju ofta, vi försöker att koppla kraven till handelspolitiken. Vi kan ju inte gå in och tala om hur man ska fördela barnbidrag eller hur man ska reglera arbetsmarknaden eller exakt hur ett antal mänskliga rättigheter ska... Man kan ha åsikter om det naturligtvis. Vi kan skapa plattformar för att diskutera det, men det måste ju ha någon koppling till handelspolitiken för att det ska vara trovärdigt att ha med det. Och därför har vi valt de här FN-konventionerna som är med. Men där finns det ju ibland ett motstånd att få med det, ja.
Och då får man ju säga att ja, man ska vara snäll när man är stark, men inte allt för snäll, för att de vill ju handla med oss. Så att vi har ju ett visst påtryckningsmedel. Så att det här kräver våra medborgare att det ska vara med i handelsavtalen. Och så brukar jag berätta om Vallonien, och så brukar jag berätta om Europaparlamentet och hur det ska godkännas, alla avtalen, och då brukar de förstå. Men det är inte lätt, det är det inte. Utan det här är ju det som oftast är det allra svåraste att komma överens om, och som de kapitlerna som man spar till sist, att verkligen sluta så att säga. För det är svårt. Och vi får ju vara försiktiga där, att vi kan inte inbilla vare sig våra medborgare eller oss själva eller dem att handelspolitiken kan göra ett land fullt transparent, demokratiskt och rättssäkert, om det inte är det. Det kan det inte. Vi kan sätta hur mycket krav som helst, men det funkar inte så. Men vi kan bidra lite grann, och vi kan skapa forum och diskutera det, och vi kan pusha, och vi kan skapa incitament att jobba med dem tillsammans. Så man får hitta balansen där hela tiden, så att vi inte ställer helt orealistiska krav, men samtidigt se till att det här är en viktig del i dagens och framtidens handel. Men är det korrekt att säga att om man inte hade haft de här handelsavtalen, då hade man haft mindre möjlighet att påverka missförhållandena eller liksom höja standarden? Ja, det är klart. För att genom ett handelsavtal eller genom med samarbete så kan vi ställa krav hur arbetsvillkoren ser ut i klädfabriken i Bangladesh. Det kan vi inte göra annars. Sen är det väldigt många länder som EU samarbetar med där vi också har partnerskapsavtal, som är ett större politiskt avtal där vi samarbetar om en mängd olika saker. Och i dem skrivs det också in mänskliga rättigheter, samarbete mot korruption, good governance och sådana saker. Där skapas ju ytterligare plattformar för dialog om de här sakerna. Så då knyter vi dem också in dit. Och det läste jag, att EU har en kompakt med, just med Bangladesh, som reglerar så konkret som arbetsförhållandena i de här textilfabrikerna. Ja, det var ju för nu 4 år sedan en fruktansvärd olycka i Bangladesh, i Rana Plaza, där en fabrik brann och där 1200 kvinnor och flickor dog. Och eftersom väldigt många europeiska klädföretag köper från Bangladesh, så kände vi att vi har ett ansvar att se till. Alltså, vi har gått samman, EU, ett antal medlemsländer, ILO som är den internationella labororganisationen, flera företag, men också med USA, och försöker jobba med Bangladesh. Det är inte enkelt. Nej. Det måste man säga, det är inte ett enkelt land att jobba med. Där vi försöker hjälpa till, både att trycka på, alltså att ni måste ha anständiga villkor på fabriken. Man måste få lov att organisera sig. Man måste se till att villkoren håller en viss miniminivå. Och att företagen hjälper till att göra inspektioner på fabrikerna. Se hur det ska se ut, för att höja nivåerna. För att ta bort de här uppenbara farorna som gjorde att det kunde fatta eld. Att det bara rasar ihop och så vidare, för att de är dåligt byggda. Så att de hjälper till med inspektioner. Och vi har faktiskt lyckats förbättra nivån något. Men det finns mycket kvar att göra i Bangladesh. Men det är ett sätt man kan jobba. Och vi försöker göra något liknande i Kambodja. Maria? Ja, men jag skulle gärna... jag har en liten fråga till Cecilia här i samband med det här med bilaterala och regionala avtal. Nu har ju Ecuador precis gått in i tillsammans med Peru och Colombia i det avtalet. Där finns det ju skrivningar kring mänskliga rättigheter, och det man har också specifika skrivningar där man vill jobba med rättvis handel. Mm. Det ser vi jättepositivt. Samtidigt så vet vi ju att i Ecuador så finns det jättestora utmaningar med organisationsfriheten. Ja, pressfrihet i just bananindustrin till exempel, som är en av deras huvudnäringar. Och hur gör man, eller liksom, på vilket sätt kan man efterleva då, i och med att det ändå finns inskrivet i handelsavtalet där? Hur gör man för att det här ska efterlevas? Så finns det sanktionsmöjligheter, eller finns det då, som du säger, andra sätt att jobba för att stötta upp och se till att inte de här kränkningarna sker? Mm. Ja, det finns ju, yttersta möjligheten finns ju att suspendera hela avtalet. Det är ju en väldigt lång väg att gå, och där måste man se vilka drabbas då. Straffar man regeringen, eller straffar man de som jobbar på plantagen, får de inga jobb och så vidare. Så det är väldigt långtgående att ta. Men nu har det här avtalet sett i kraft bara sedan i höstas, så det är kort tid. Men i alla avtal så finns det skrivningar som gör att det här faktiskt är obligatoriskt, på det sättet att vi utvärderar regelbundet, och får vi rapporter om att det inte fungerar så tar man en dialog med landet. Det finns
procedurer för hur det ska, då ska gå till med den här konfliktlösning, att man har representanter för det civila samhället som i det här fallet skulle kunna vara de som jobbar där, fackföreningar, det kan vara någon miljöorganisation eller beroende på vilka som och regeringen tvingar att sitta vid samma bord och EUs representanter för att prata om detta och försöka hitta en lösning. Sen jobbar ju vår EUs ambassad eller representation i Ecuador också med att jobba med de företag som finns där som är europeiska och att försöka informera och se till vad som gäller. Men återigen, det här avtalet kommer ju inte leda till att pressfriheten förändras över en natt i Ecuador. Det är ett jätteproblem. Men vissa direkt handelsrelaterade villkor kan vi förhoppningsvis komma ihåg. Just det här med organisationsfriheten i bananindustrin är ju direkt kopplat till det. Och där tycker jag där finns det ju väldigt bra möjligheter för oss att samverka i och med att det är en av de saker som ingår i Fairtrade-kriterier också. Ja, och det som är bra med det samarbetet som jag hoppas ska stärkas, så just i Centralamerika så jobbar vi väldigt specifikt med de här frågorna och har liksom tränat vår personal som är på representationerna där att jobba med detta. Att få den informationen. För vi kan ju ta folk i varenda buske runt omkring i Europa och runt omkring i världen och kolla att det fungerar. Så vi är beroende av Fairtrade och era kontakter eller andra organisationer som finns på plats och som kan meddela oss att nu är det någonting som händer där, så att vi kan börja ta de här åtgärderna. Får vi upprätta dem? Absolut. Ja. Fråga till den andra Maria och Sara. Eftersom ni jobbar med andra marknader och mer globalt med högriskländer, om man tittar på EU utifrån som aktör, finns det, och ni måste då granska EUs lagar och regler på det här och leva upp till det, men hur upplever ni att EU står sig globalt sett? Jag antar att ni också måste efterfölja amerikanska krav på hållbarhetsområdet. Finns det andra aktörer som ni upplever har annan politik som är bättre? Är det någonting EU har att lära från andra hållbarhetsdiskussioner och politik? Eller ligger EU i framkant? Om ni kan göra en sådan bedömning, det är en väldigt stor fråga kanske. Nej, jag kan gå hem till vår produkt, och där brukar vi ju säga att EU faktiskt har varit regulativa ledare under väldigt lång tid på att göra så att lastbilar släpper ut mindre. NOx och partiklar har det varit ett stort fokus på. Och där hade man ledartröjan under väldigt lång tid. Sen gällande CO2-reglering för tunga fordon finns det ju en diskussion kring, är EU tillräckligt långt framme? Vi har ingen lagstiftning på plats idag, vilket många andra länder har. Men det är ju vår uppfattning faktiskt från Scania och den europeiska lastbilsindustrin att den lagstiftning som finns i många andra länder är ganska tandlös. Utmaningen gällande CO2-reglering är att få till stånd en reglering som minskar den verkliga förbrukningen, alltså verkliga utsläppen. Och det är otroligt komplext att göra det. Så vi upplever att vi har en god dialog och också ett ambitiöst arbete tillsammans globalt. Men sen finns det ju alltid enskilda länder eller enskilda städer idag skulle jag nästan säga, som vill gå ännu längre och förbjuda diesel, eller man vill ha väldigt höga krav på miljö för att man ska få köra in i stadskärnor. Så snarare än andra stater så är det ju då andra städer som liksom stretchar ambitionerna och satsa mycket på elektrifiering till exempel, eller minska buller. Så att det finns lite olika drivkrafter och så. Men generellt sett så tycker jag att EU liksom ligger framkant. Ja, till skillnad från Scania då, så sätter ju inte vi några produkter själva på någon annan marknad. Så jag tror det skiljer sig lite just det. Vi är ju däremot beroende av producenter runt om i världen, och vi finns ju då i Sverige och de baltiska länderna, och man kan väl säga så här, när vi då ställer krav och utgår ifrån de regleringar som finns på produkter inom EU, så är det generellt sett oftast längst fram globalt sett, vilket gör att vi känner oss trygga i den kravställan. Det som däremot är en utmaning för oss, och det som kanske krävs för att få större genomslag för oss som ansvarsfull inköpare då, det är ju att vi i Sverige och i de baltiska länderna är vi en stor aktör, men på den globala marknaden är vi ibland väldigt, väldigt små.
Och att då komma med väldigt höga krav jämförelse med andra köpare kan vara en utmaning. Men där har vi också sett på senare år att de andra köparna, brittiska dagligvarukedjor, även amerikanska och andra kedjor som köper för samma typ av producenter som oss, faktiskt också har snäppat upp sig. Och att det ger en helt annan drivkraft. Såklart, när man är fler som ställer samma typ av höga krav mot producenterna. Dessutom tycker jag något som är unikt, i alla fall inom Sverige, är ju just det här tanken om att hållbarhetsfrågorna visst är en konkurrensfråga i vissa fall, men i många fall är det inte det, och därför är det bättre, man når längre om man samarbetar. Vi har ju till exempel, vi sitter i samma nätverk som Scania och andra typer av svenska aktörer, och då kan man också bilda en större gemensam kraft för att faktiskt få till de förbättringar man vill som köpare. Ja, för det är det är ytterligare viktig drivkraft för oss är ju våra kunders krav. Och våra kunders krav kommer ofta av deras kunders krav, och de är ju ofta stora konsumentföretag. Så att vi har ju en positiv drivkraft runt oss i att leverera hållbara transporter som kommer från olika delar av globala systemet eller nationalstater eller kund och kundens kund. Och tillsammans med alla dessa delar så försöker vi då hitta lösningar på som kan passa för att leverera hållbara transporter i de olika miljöer som man opererar i. Mm, tack. Nu tänkte jag att vi skulle släppa in lite fler frågor. Det var bra, det finns jättemånga. Här har vi en fråga där uppe. Jag fick micken där tidigt först. Håll hårt i den. Jag har hållit den länge. Nej, tack först till den eminenta panelen. Härligt att se så många representanter från olika delar av samhället. Min fråga är riktad till först och främst dig, Sara. För att jag vet, det är inte för att peka ut er, men ni har ju produktion i São Paulo. Och där finns det just nu både politisk kris kan man väl säga och ekonomisk kris. Hur påverkar det er och hur kommunicerar ni med deras regering där för att kunna vara aktiva på den brasilianska marknaden i form av produktion? Och sen också lokalt, att det finns även torka och det påverkar era produktionslokaler, påverkar Amazonas och även befolkningen som bor i närheten och hur ni hanterar de typ av frågorna och jobbar med lokalbefolkningen. Tack. Fler frågor. Vi tar två till tycker jag. Vi har en till som har mikrofonen. Då är man i överläge så jag ger ordet där uppe. Vilken tur jag. Hej, jag heter Hans Kotsan och jobbar på Svenska kommunalarbetsförbundet som internationell utredare. Jag har egentligen en direkt fråga till Cecilia. Du nämnde någonting om de här tveksamheten då till handelsavtalen då, som finns och som skapar den här antiglobaliseringstrenden då. Jag var på ett seminarium i häromkvällen då, om som kallas för progressive trade. Och en av de föreläsarna som var där då, var Stefan de Wilde. Och han konstaterade det till motsats för många andra inom kommissionen och de som är för handel då, menar på det att handel har ingenting egentligen med att skapa jobb, utan det handlar om att skapa mervärde för konsumenter. Och för konsumenter handlar det om att sänka kostnaderna då, vilket i sin tur leder till att det blir förmodligen mindre jobb eller att jobben flyttar. Den delen skapar ju någon form av fördelningspolitisk obalans. Och det är ju en fråga också som UNCTAD har lyft och framförallt lyft också i ett panelsamtal i parlamentet som jag tror att du också var med och lyssnade på det. Och då undrar jag, på vilket sätt skulle kommissionen, eller tycker kommissionen att man skulle kunna jobba för att rätta till eventuella snea fördelningspolitiska effekter som de här handelsavtalen skapar? Och så hade vi en fråga till här. Hej, jag heter Stefanie Stig Albrigtsson och jag är koncernansvarig för Kooperativa förbundets compliance. Jag har främst en fråga till Cecilia Malmström. Mm. Och det rör sig om regel efterlevnad. Min erfarenhet är att den största utmaningen för bolag, det är att kunna stå bakom det man faktiskt säger. Så att om man säger att man gör någonting eller att man ska påverka någonting, då måste man följa upp det.
de flesta bolagen är väldigt duktiga på det, i alla fall de som är i framkant. Men när det kommer till stat och till andra olika förbund och organisationer så är det mycket, mycket svårare. Hur kommer ni att se till så att det verkligen efterlevs det ni säger om antikorruption, att det ska skapa andra typer av rättigheter eller att det ska tillämpas på ett annat sätt i de här länderna? För du nämnde nämligen att ni hade olika typer av utvärderingar. Vad är det för typer av utvärderingar? Samarbetar ni då med lokala olika organisationer på plats? Skickar ni ut egna människor? Tack så mycket. Ska vi börja med den första frågan till Sara? Ja, och då måste jag erkänna att jag inte är helt expert på det, men jag svarar så långt jag kan och så kan du väl säga till om jag missar något så kan jag ta reda på det. Det är väldigt korrekt att Brasilien har sin värsta ekonomiska kris. Ska ni vara till Brasilien sedan 50-talet? Av protektionistiska skäl. Man hade väldigt höga tullmurar mot omvärlden och Brasilien är också en av de mest protektionistiska marknaderna som vi verkar på idag. Men utifrån den ekonomiska krisen som befinner sig i Brasilien så löser vi det genom att sälja vår produkt inte på den brasilianska marknaden längre utan exportera den till andra länder. Så gällande arbetstagarna i våra fabriker i São Paulo så kan de så att säga fortsatt vara anställda och utföra ett arbete och få lön från Scania trots den svåra ekonomiska krisen i Brasilien. Vår försäljning gick ner från 20 000 fordon till typ 4 000. Alltså, så det är ett enormt tapp. Men som tur är går Europa bra så därför kan vi allokera då produktionen i Brasilien till resten av världen tack vare att vi har ett globalt produktionssystem. Gällande naturresurser så är ju vår ambition att bruka så lite, alltså inte bara att vårt fordon ska släppa ut så lite som möjligt utan att vi också ska ha så lite insats naturresurser i våra fordon som möjligt. Så gällande elförbrukning per producerat fordon, gällande vattenförbrukning och andra parametrar så sjunker de ju i takt med att vi strategiskt arbetar med frågan. Men jag kan inte direkt svara på huruvida torkan, vilken påverkan den har, liksom vilken påverkan vi har på den eller hur den påverkar oss i dagsläget. Vad var frågan om mer? Ja, nej, jag tror jag stannar där, tack. Kanske tillfälle till en liten bilateral diskussion efter sen. Ja, absolut. Följa upp frågorna. Jag tror jag har två frågor till Cecilia. Ja, jobb och handel, ja, du definierar till en seminarium du var på häromdagen. Det är förstås svårt att kommentera vad som sa det så, men det finns väl ett tusental rapporter från olika forskare, vetenskapsmän, akademiska institutioner, think tanks, IMF, Världsbanken och OECD som visar på att det finns ett mycket klart samband mellan handel och jobb. Att handel skapar jobb. Så det gör det. Sen de fördelningspolitiska effekterna och detta, de varierar ju från land till land naturligtvis. Och där är ju en jättestor utmaning i den här debatten som du också refererar till, den här antiglobaliseringsskepsisen mot detta. Hur fördelar vi den välfärden? Och det vi kan göra från EU centralt så att säga är ju se till att vi blir bättre på att hjälpa företagen att utnyttja ett frihandelsavtal så att de vet vad som står i det. Stora företag, jag tror på Scania och många av era liknande stora företag. Ni har ju resurser, ni har personal, ni kan titta på detta, ni kan analysera, ni kan se vilka möjligheter. Men små företag, och det är ju den förkrossande majoriteten av företag i Europa är ju små och medelstora företag. Hur hjälper vi dem? De har ju inte en armada av jurister och internationellt kunniga som kan titta och analysera. Hur hjälper vi dem att se? De här möjligheterna öppnas faktiskt nu. Man tar bort tullar, man tar bort det här regelkrånglet. Era produkter eller era tjänster skulle kunna säljas på den här marknaden. Hur gör vi det? Där har vi mycket att göra, tror jag, genom att jobba med olika handelskammare, med olika småföretagarorganisationer och med medlemsländerna. För det är framförallt deras uppgift att se till att sprida det bland sina egna företag. Sen de fördelningspolitiska, det handlar ju om skatter, det handlar ju om välfärdssystem, det handlar ju om många sociala systemen. Och där, det beslutas ju nationellt. Så där, men det finns en diskussion nu som blir allt mer intensiv. Hur ser vi till att ha en ansvarsfull kapitalism eller en ansvarsfull handel, ansvarsfull detta? Jag var på, jag tror det var du som refererade till Davos-mötet, där hela den internationella ekonomiska eliten brukar träffas en gång om året i Schweiz. Och jag var där i januari och alltså, temat var just detta. Hur får vi en ansvarsfull globaliseringen, ansvarsfull kapitalism. Hur kan företag och samhälle jobba bättre för att se till att
människor som har kommit på efterkälken av globaliseringen, där handlar det en del men inte hela. Hur kan vi hjälpas åt bättre? Hur ser vi till att vi på företag, när en del jobb försvinner, hur ser vi till att hjälpa de människorna som drabbas så att de kan utvecklas och tränas så att de kan också gå upp i mer avancerade jobb? Det vi ser nu, en intressant trend, är ju att många av stora företag som utlokaliserade låglönejobb till Asien, de flyttas hem nu för att det är robotar som gör det här i Europa. Men de robotarna ska ju skötas, programmeras och så vidare. Så det skapar en ny typ av jobb också. Försvinner en del också. Men det skapas nya jobb. Hur gör vi, ser vi till att våra medborgare är redo för dem, om den omställningen? Det är en jätteutmaning som man inte löser på en kväll. Och där har ju skattepolitik och fördelningspolitik det största ansvaret. Men vi kan nog göra mer för att se till att sprida möjligheter. Sen är hela det här med hållbar handel är ju ett sätt att skapa bättre fördelning också. Hur efterlyses regelverket, frågade du? Vi var inne på det lite tidigare här när Maria och jag pratade om att det finns mekanismer för att utvärdera handelsavtalen, de som EU har med andra länder. Dels om det begås regelrätta lagbrott, så är det ju medlemsländerna som har, de har ju ansvar att se till att det efterlevs också. Men de här konventionerna som är lite luddigare på det sättet, där har vi då mekanismer att vi träffas regelbundet, dels på tjänstemannanivå men också på politisk nivå, för att utvärdera, för att diskutera detta. Och det finns mekanismer för att sammankalla olika representanter från fackföreningar och företagsvärld och civila samhället för att inleda en slags diskussion om hur detta kan bli bättre. Och ytterst finns ju hotet att suspendera handelsavtalet. Vi håller just nu på att titta på, jag var på en väldigt intressant diskussion på Kommerskollegium tidigare idag, hur kan vi förbättra möjligheten till att verkligen de här mjukare hållbarhetsdelarna i ett handelsavtal, att de verkligen efterföljs. Det är en stor diskussion som pågår just nu. Vi håller på att förbereda för att lansera en sån diskussion i medlemsländerna, i nationella parlament, med civilsamhället, med fackföreningarna, med Europaparlamentet. Hur skulle man kunna bli bättre på att följa upp detta? Återigen, vi kan inte lösa alla världsproblem med ett handelsavtal, men vi kanske kan bli bättre på att följa upp detta. Korruption nämnde du. Avtalet vi förhandlar med Mexiko nu, och som jag hoppas ska bli klart till årsskiftet, det är faktiskt det första avtal där vi har i mandatet att vi ska samarbeta om de här frågorna. Så att det blir väldigt spännande att se hur vi kan göra där. Handel och korruption hör ju ihop på det sättet att handel är beroende på att det finns ett regelverk, att det finns förutsägbarhet, att det finns fungerande institutioner, att det finns good governance. Det är lättare att handla med mindre korrupta länder. Så att det är naturligt att man pratar om de frågorna också. Men var går gränsen för hur mycket krav man kan ställa? Där har ju EU-länderna också en hel del att göra för att städa i sina egna garderober, en del av oss. Så att, ja, det ska bli väldigt intressant att se hur vi får till det där med Mexiko. Jag åker till Mexiko på söndag och det här är en av de sakerna vi ska diskutera där. Tack, jag tror Maria ville säga något. Ja, jag ville bara kommentera det du pratade om med små och medelstora företag. För där finns det ju både små och medelstora företag i Europa, men också de små och medelstora företag som vi gör handel med. Mm. Och det är väl här som jag också ser att det finns en väldigt bra skrivning i handel för alla. Där man just säger att det finns för lite kunskap om vilka sociala och etiska handelsschemes som finns, och att man måste liksom både börja prata om ge de här företagen information, men också att man jobbar med matchmaking mellan de här för att uppmuntra de små och medelstora företag som finns här att faktiskt göra handel med de som jobbar med hållbar produktion i de länder där vi importerar ifrån. Precis, och där samarbetar vi med Fairtrade i Bryssel för att göra det som Sara var inne på, att se om vi kan hitta inför nästa år en slags pris för Fairtrade-kommuner. För väldigt många kommuner runt omkring, precis som du säger, städer, jobbar ju med de här frågorna. Och för att just uppmuntra och för att sprida kunskap, att vi ska ordna en sån här årlig event, dels för att ge ett pris till en kommun, men framförallt för att använda det och att ordna seminarium och kunskapshöjande för hur man kan göra det i en liten kommun i något utav EU-länderna. Hur kan man skapa de här partnerskapen? Där har vi jättegott samarbete med Sergio och dina kollegor i Bryssel. Ja, och det där uppskattar ju vi oerhört mycket. Ja, det är en idé. För det, man pratar ofta om konsumenten som den enskilda konsumenten, men de offentliga aktörerna är ju enorma
konsumenter som handlar för enorma mängder summor. Och där... Stockholms kommun bara har Fairtrade-kaffe i alla sina offentliga förvaltningar. Det är klart att det betyder jättemycket. Det gör det. Och ja. De blev ju Fairtrade City bara för något år sedan. Så ja, att, till exempel. Ja, de är på god väg. Mm. Ja, men jag dricker 15 koppar om dagen. Det är bara räkna. Liksom. Tiden rusar iväg, men jag tycker att vi har tiden. Ja, kanske vi hinner några till. Med tre snabba frågor. Vi har två frågor väldigt bra placerade och där har vi en där uppe också. Mm. Jag heter Katarina Ringborg, tankespelaren Global utmaning. Jag har en fråga till Sara. Vi ser ju då att handel bidrar till att höja standards världen över, och vilket är väldigt positivt. När det gäller investeringar så är läget lite mer varierat. Jag tänker på om ni ska bygga en ny sammansättningsfabrik till exempel i Brasilien eller i något land i Asien. Hur tänker ni då? Följer ni det landets standard som är lagfästa standards, eller har ni en egen global Scania-standard med bättre säkerhet och den typen av regler? Tack. Jamila bredvid. Ja, Jamila Ystyn från Almega. Jag har en fråga till Cecilia Malmström. Och det handlar om just att den här hållbara frågan när man tar sociala sidan. Det ställs krav på kollektivavtal i upphandlingar. Vi har tagit bort Lex Laval i riksdagen förra veckan. Vi har väldigt skönsmässiga utvisningar av experter i Sverige som har kommit hit och inte får sina uppehållstillstånd förlängda. Vi ställer krav på våra partnerländer, men jag ifrågasätter lite hur kontrollerar vi det själva? Alltså det här med upphandling, så jag såg senast igår i nyheterna att hur ska upphandlingsmyndigheter kunna tolka de 600 kollektivavtal vi har på den svenska marknaden och se att de stämmer överens? Alltså det, jag undrar hur borde vi städa framför egen dörr först kanske? Mm-hmm. En tredje fråga. Hallå? Ja. Mm. Hej, Charlotta Tideman heter jag och jag jobbar på UD på enheten för internationell handel. Jag tycker det är jätteintressant att följa den här diskussionen, framförallt när man pratar om implementeringen av hållbarhetskapitel i frihandelsavtalen. Hur ska vi göra för att faktiskt genomföra det som har förhandlats fram och överenskommet? Men min fråga, som är egentligen både till Cecilia och till Maria på Fairtrade, den gäller den här diskussionen om certifiering för hållbar handel. Det finns ju utöver ert märke då en väldigt bred flora av olika labels och certifieringar. Det är en djungel helt enkelt. Och det finns ju inga direkta internationella standarder här. Men hur ska man göra för att hjälpa företag? För att det finns ju en risk att de här olika märkningarna faktiskt blir handelshinder i praktiken, för att det är väldigt svårt att leva upp till de olika krav som ställs på de ofta små producenter och utvecklingsländer. Så det vore intressant att höra er syn på det. Tack. Då tror jag igen första frågan var till Sara. Ja, Scania har en egen global standard, eller vad man ska säga. Vi har en global produkt som det innebär att vi har så att säga samma tekniska standard på vår produkt oavsett var den säljs i världen. Och den byggs i ett globalt produktionssystem. Det är därför vi kan balansera efterfrågan så som vi gör i Brasilien nu till exempel. Och det är globala värdekedjor som ligger till grund för produkten. Och oavsett om det är inom våra egna produktions- och sammansättningsfaciliteter i Södertälje och São Paulo, eller våra stora sammansättningsfabriker i Europa, eller om det är våra oftast av tullskäl sammansättningsfaciliteter i Asien och Indien och Afrika, eller om det är våra partners, så har vi Scania Production System som grund för vårt arbete. Så standarden är åtminstone på det landets lagkrav, och är det ett land som är komplext, vi finns i över 100 länder, så det finns många komplexa länder där bland, så arbetar vi enligt våra egna principer och metoder överallt. Så att oavsett var du åker till Scania i världen så ser det likadant ut. Mm. Tack. Jag tror vi hade en fråga till Cecilia om... Ja, Marians certifiering, men jag kan börja med den här, ska vi se, städa framför egen dörr som du sa. Ja, alltså,
En hel del av detta är inrikespolitik. Det kan jag möjligen ha synpunkter på, men de tänker jag inte dela här. För det är inte därför jag är här. Sant. Det är inte alltid enkelt. Det handlar ju om inre marknaden. Det handlar ju om den inre marknaden hos oss, där det finns ett antal regler, ett antal brister som vi är inne på tidigare, där du ställde frågan. Och det försöker vi ju liksom komma till rätta med för att undvika diskriminering, för att se till att det fungerar så bra som möjligt. Men det är ju hela tiden en balansgång, därför just frågor om sociala system, arbetskraftsinvandring, du var inne på experter och så vidare, är ju nationellt ansvar. Så att det är alltid en väldigt svår balansgång där, när man kan ingripa och inte ingripa. Nu har vi ju precis tagit för några månader sedan i riktlinjer kring offentlig upphandling, där det är möjligt att ställa miljökrav till exempel på ett helt annat sätt än det var tidigare. Och de ska ju vara gemensamma för EU. Sen har ju andra länder också, för det är ju undantag om det är mindre stora upphandlingar, vissa kriterier där man kan också undanta från dem, ta lokala eller ställa krav på andra typer. Du sa till exempel kan vara vissa kollektiva avtal och så vidare, som är undantagna från EUs regler, därför det är för liten summa det handlar om helt enkelt. Och det där jobbar ju ni med på Almerica, så det där kan du ju ännu bättre. Sen är det ju ganska mycket politik i det där. Helt enkelt. Så att, och det har ju varit en hel del konflikter. Du nämnde Lex Laval har ju varit föremål för detta. Hur ser vi ut? Ser vi över utstationeringsdirektivet på EU-nivå? Och det är en process som har börjat här nu för att se både hur det behöver ses över i själva lagstiftningen, men framförallt hur ser man över i tillämpningen. Så det är en process som pågår. Sen tror jag att jag lämnar certifieringsfrågan till dig, för det är svårt. Jag hade något kakpaket hemma häromdagen. Det var 6 olika certifieringar och blad och stjärnor plus eran Fairtrade. Alltså, det är inte helt enkelt att veta vilken man ska välja. Nej, och det där är ju en fråga som vi möter ständigt. Hur ska man hålla skillnad på de här? Och där är det, och det finns ju också väldigt många företag som gör sina egna märkningar nu, som inte har en tredjepartscertifiering, utan där man lägger ett eget märke på för att visa att man jobbar med hållbarhetsarbete. Och där handlar det väl om, jag tror att du sätter fingret på det väldigt väl i att det är svårt, men också så här, hur ska vi kunna ställa krav på motparten att leverera? Och jag tror att det är det som jag ser i alla fall som Fairtrades fördel, att vi jobbar både med en konsumentefterfrågan, att se till att det finns en efterfrågan, och att vi jobbar med producentstöd och att det finns en finansiering för producenten att leva upp till de krav som vi ställer. För det är det som är det stora problemet ofta, att det ställs krav på producenten att leva upp till miljöhänsyn, till olika typer av mänskliga rättigheter, men hur ska man kunna göra det om man inte har mat på bordet för sin familj, eller inte kan skicka sina, det inte finns någon skola till exempel? Hur ska man kunna göra det? Hur ska man kunna ha miljöhänsyn högst upp på agendan om man inte kan sätta mat på bordet för familjen? Det är där det måste börja. Det måste börja med att man får en ekonomisk förutsättning. Men Fairtrade handlar ju väldigt mycket om handel. Det är inte bistånd. Det är vi oerhört noggranna med. Utan här handlar det om att odlarna själva ska kunna ta sig ut ur fattigdom och skapa sin egen utveckling. Och jag tror det är, som vi ser det, fördelen med just Fairtrades märkning. Men jag tror att man måste liksom gå till sig själv och se, vad är viktigt för mig? Jag lär mig några märkningar som de här tror jag på. Sen kan man inte hålla reda på alla marknader, det är helt omöjligt. För det börjar bli väldigt, väldigt många. Men man får gå till sig själv och tänka, de här tycker jag känns trovärdiga och de här är viktiga för mig. Och sen så kanske man inte kan välja det alla gånger, men det är inte alla som har ekonomiska resurser till att göra det heller, för att de här produkterna kostar några kronor extra. Men de kostar också vad det kostar att producera de här varorna på ett schysst sätt. Men finns det något samarbete mellan olika certifieringsorganisationer, undrar jag då som konsument, för att man ska få någon vägledning om man inte kan sätta sig in i alla liksom bakomliggande krav? Vi jobbar ju på lite olika sätt och vi har lite olika utgångspunkt, och det är ju det som är utmaningen. Alla certifieringar på ett eller annat sätt jobbar för att stärka och för en hållbarhet, men man har lite olika utgångspunkt. Och jag tror för Fairtrade så handlar det väldigt mycket om fattigdomsbekämpning, långsiktig hållbar utveckling, och att det ska vara odlarna själva som är i förarsätet. Och det är vi är ganska unika med, just att odlarna själva är liksom de aktiva agenterna. Och det
Det tycker vi är receptet för långsiktig hållbar utveckling. Men där kan man ju ha lite olika åsikter såklart. Men det skiljer jag lite grann från de andra systemen. Mm. Det finns ju massa internt på den inre marknaden också som handlar om att det är framtaget på ett hållbart sätt visar vi havsmiljön eller visar vi skogsmiljön eller som ser till att det är djurhållningen har varit okej om det är livsmedelsprodukter. Alltså det är inte lätt att navigera där, det är det verkligen inte. Så jag har inget riktigt bra svar på den frågan. Jag delar det. Vi som jobbar med internationell handel, vi jobbar väldigt mycket med Fairtrade-organisationer. Sen försöker vi bara stötta och ge information och ge utbildning. Vi kan ju aldrig tvinga folk att handla på ett visst sätt, så där gör vi det. Men på den inre marknaden finns det faktiskt hur många som helst. Jag har själv problem med att se vilken som är vem. Ett lämpligt ämne för ett framtida seminarium. Ja, men eller hur? Eller hur? Ja. Med detta ta om när det är, för jag vill gärna komma och lyssna. Med detta så skulle jag vilja ge vår eminenta panel en varm applåd och även publiken för mycket bra frågor. Tack så mycket.